Om du brukar vara ute och plocka kantareller eller så, så kanske ibland något år så säger du att oj vad mycket kantareller det var i år. I år var det ett riktigt kantarellår eller så. Eller ibland så hör man bönderna säga att skörden slog fel i år. Eller andra tillfällen så säger man att oj vad mycket nyckelpigor det var i år. Och vad beror sånt på? Ja, det ska vi prata om just nu när vi talar om populationer och deras storlek och tillväxt. Först och främst ska vi titta tillbaka på den här bilden som du har sett förut, som handlar om vad en population är för någonting. Här borta har jag skrivit att individer inom samma art och område, det är det vi kallar en population. Och flera populationer sen, de utgör ett samhälle, och flera samhällen utgör ekosystem, hela ekosystem. Men vad beror då en populationsstorlek på? Ja, då tycker jag att du ska göra så här, att du skriver i dina anteckningar här också, vad beror en populationsstorlek på? Och i mitten gör du en liten ruta här där det står population. Populationens storlek, den beror i princip på fyra stycken olika saker. Först här så skriver vi antalet födda och antalet döda. Och födda, det kallar vi för nativiteten och antalet döda, det kallar vi för mortaliteten. Naturligtvis, hur många som föds och hur många som dör påverkar populationens storlek. Men också hur många som flyttar in och hur många som flyttar ut, det påverkar också i väldigt hög grad. Och inflyttning, det kallar vi för immigration och utflyttning för emigration. Då ska vi också prata om ett begrepp som kallas för bärkraft eller toleransnivå. Och vi kan skriva så här att ett områdes bärkraft, det är hur många individer som kan leva inom det här området. En ganska enkel definition. Och den här bärkraften, den beror på både abiotiska och biotiska faktorer. Och det handlar alltså om väder och vind, som exempel på abiotiska faktorer. Och det handlar om tillgång eller hur mycket predatorer, det vill säga rovdjur, det finns där. Alltså, eller djur som vill äta upp de här individerna. Och det beror också på tillgången på föda och en massa andra saker. Allt det där, alla de abiotiska och de biotiska faktorerna påverkar ett områdes bärkraft eller toleransnivå. Så har vi det begreppet klart för oss. Vi ska också, du ska också vara medveten om att den här bärkraften, det är just den som växlar från år till år och gör att plötsligt ett år så kan det vara fullt med blåbär eller lingon i skogen, medan förra året så var det ingenting alls till exempel. Så det här växlar fram och tillbaka, från år till år. Då ska vi prata lite närmare om nativitet och mortalitet. Den där beror framför allt på tillgången på föda. Och emigration och immigration det beror å andra sidan på konkurrens. Om vi tittar på just mortalitet och nativitet, så är det framförallt tillgången på föda och inte till exempel tillgången på predatorer, alltså rovdjur som vi äta upp dem. Utan det är hur mycket föda som finns i området, det bestämmer hur många som kan födas. Och sen konkurrensen mellan individer. Den kan sedan bestämma göra så att vissa individer flyttar ut helt enkelt. För att det kan vara konkurrens om boplats eller om föda. Om det är ont om föda så är det förstås högre konkurrens och större sannolikhet att individ, individer emigrerar från det här området. Och vad det gäller människor så kan vi titta på oss själva till exempel under folkvandringstiden när det var massor med folkförflyttningar från östra Europa och in i västra, södra Europa. Och vi kan också titta på utvandringen till USA, som var under 1800-talet, när det blev väldigt stor konkurrens om föda i Sverige, det var missväxt i flera år, och därför var det en massa människor som emigrerade till USA. Vad det gäller djur, så kan vi också titta på flyttfåglar till exempel, som utför en typ utav emigration. Och troligen är det så att de här flyttfåglarna, de hör egentligen hemma i sydliga, varmare länder i till exempel Svalo som flyttar till Nordafrika under vintern. Det är i själva verket så att under sommaren så blir konkurrensen om föda så stor i Nordafrika så de måste emigrera norrut. Och där är om, om, konkurrensen om födan mindre. Den har varit det under lång tid så därför kan de få sina ungar där och sen flyttar de hem igen till Nordafrika till exempel. Så djur kan flytta och emigrera. Hur är det med växter då? Ja, det är inte riktigt lika lätt för dem att emigrera. Men man kan ändå säga så här att det är fröna som så att säga flyttar. Frön kan ju spridas och om frön inte kan växa på ett visst ställe för att konkurrensen är för hög, ja då kan de växa kanske på ett annat ställe där konkurrensen är lägre. Så ska vi titta på ett begrepp som kallas för potentiell förökning. Och potentiell, det betyder möjlig förökning. Eller, potentiell betyder möjlig och potentiell förökning betyder möjlig förökning. Alltså hur mycket någon skulle kunna föröka sig om alla faktorer var optimala. Om alltså allting var så bra som möjligt. Och om allting är så bra som möjligt för en liten E. coli-bakterie, då kan den dela sig var tjugonde minut. Och då ser det ut så här att Först så börjar vi med en liten E. coli och efter 20 minuter så är de två. Och sen har de delat sig igen efter 40 minuter, så blir de fyra, sen åtta, 16, 32, 64 och så vidare. Ja, du förstår nog hur det är. Den här typen utav förökning, den kallar man för exponentiell. Bakterien, den förökar sig exponentiellt, det vill säga den ökar. Först går det långsamt, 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 och sen så kommer den att sticka iväg väldigt snabbt. Och faktiskt så gäller det här för alla organismer, inte bara för bakterier utan du kan tänka dig också för elefanter eller för husflugor. Om de fick lov att tillväxa, föröka sig hur mycket de ville så skulle de öka exponentiellt. Och en exponentiell förökning, den ser ut ungefär så här. Nu börjar vi här vid tiden t är lika med noll, vid noll timmar. Det här är för E. coli-bakterier då. Och det går långsamt, långsamt, långsamt i början. Men så vid ett givet tillfälle så sticker det iväg och så växer det väldigt snabbt här upp till över 250 000 individer på knappt 6 timmar. Så efter ett tag så blir det väldigt många individer i en population. Men frågan är, vad händer med en population om den får tillväxa alldeles ohämmat? Vi skriver så här, varför bromsas tillväxten? För vi förstår ju att det växer inte helt ohämmat. Jo, det beror just på konkurrens mellan individerna i det här samhället, eller i den här populationen. Det här kallas nu för intraspecifik konkurrens, det vill säga intra, det är inom en viss art. Och det är tillgången på föda, boplats, partners med mera som gör att tillväxten bromsas upp. Men vad händer då när tillväxten bromsas? Ja, vi kan tänka oss två stycken alternativ. Antingen en plötslig massdöd eller att populationen stabiliseras på en jämn nivå. Vi ska titta lite grann på hur det fungerar. Först tar vi titta på det där med plötslig massdöd, och det är någonting som kallas för en J-kurva. Ta och rita av det här diagrammet också. På y-axeln här sätter du populationernas storlek, och på x-axeln så ska du sätta tid. Och då är det så här, att när en population tillväxer kraftigt, så sker det enligt den här exponentiella formen. Så jag har skrivit här uppe, populationen växer exponentiellt, men vi har en bärkraft. Jag har ritat in här områdets bärkraft här nere. Och om den tillväxer exponentiellt så kan det bli så att det blir kraftigt över ett visst områdets bärkraft. Och när det är då plötsligt väldigt mycket mer individer än vad områdets bärkraft tillåter, ja då kan det vara så att populationen kraschar fullständigt och går ner till nästan noll i alla fall. Och då händer det, det finns populationer där det här upprepas om och om igen. Och som du ser här, så liknar den här kurvan lite grann ett J. Och det är därför det kallas just för en J-kurva. Populationen växer alltså exponentiellt kraftigt över ett visst områdes bärkraft, och så kraschar den. Och sen börjar det om och om och om igen. Men det andra alternativet då, när det stabiliseras, Ja, då kallas det för en S-kurva. Så nu är det dags att rita ett nytt diagram här. Återigen, populationens storlek på y-axeln och tid här på x-axeln. Då har vi den potentiella tillväxten ritar jag här i orange. Alltså hur mycket populationen skulle till, kunna tillväxa om den fick växa hur mycket som helst. Alltså om alla faktorer var optimala, så bra som möjligt. Men nu har vi ju ett område och dess bärkraft. Och det gör att det blir ett slags motstånd från miljön här som trycker ner den här potentiella tillväxten så att det snarare ser ut så här, att populationen stabiliseras här kring områdets bärkraft. Det här kallas nu för en S-kurva för att det här ser kanske lite mera ut som ett S än ett J i alla fall. Då måste man förstås fråga sig så här också, hur är det med oss människor? Kommer människans population att bli en J-kurva eller kommer det att bli en S-kurva? Ja, det finns lite olika spekulationer kring det. Det finns flera stycken som talar för att människans population kanske kommer att plana ut på omkring 9 miljarder. Och kanske är det det vi ska hoppas på. För egen del, om jag nu får lov att vara lite grann pessimistisk, så tror jag så här att den mänskliga populationen kommer att pika, alltså toppa, maximeras på omkring 9 miljarder. Men vi människor, vi är väldigt beroende av en jämn och hög tillgång på energin på energi. Men den jämna höga tillgången på energi den kommer att minska drastiskt i och med att de fossila bränslen tar slut. jag tror, för egen del, att när tillgången på energi minskar så kommer också matproduktionen att minska och populationen, den mänskliga populationen, kommer att minska. Jag tror, att, eller jag spekulerar, att under en period på kanske 100 till 200 år från nu så kommer populationen att minska från ett maximum på omkring 9 miljarder. Och kanske kommer de att minska så mycket som kan till 3-4 miljarder. Och om populationen minskar så mycket då kommer det nog också bli besvärligt att leva då. En kraftig konkurrens om naturtillgångar kommer det att bli och det är inte omöjligt att det kommer att leda till svåra konflikter i framtiden. Nu var jag väldigt pessimistisk, låt oss istället hoppas på att den mänskliga populationen kommer att plana ut på omkring 9 miljarder människor.